och de här punkarna måste vilja spela in det här. Och då var det så här, då visade sig att punkarna har liksom bara hållit kvar vid de här antikommersiella mot förtryckgrejerna. De har helt släppt det här, bara vräka ur sig äcklig sexgrej. Så de gillar inte det. Men ja, ja, eller så tyckte de att den var dålig. Jag vet inte. Jag kan inte göra på ett jävla skepp där ett kontor. Kontoret där vi sitter blir alltid fullt upp med fnitter när chefen ber oss kontrollera hur enorm hans pitt är. Här rådde sådan leda från måndag fram till fredag tills våran boss befallde oss: kom gubbar, ska vi skeda. Böga loss med bossen, böga loss med bossen, böga loss med bossen för att timmarna ska gå. Bossen heter Peter, är hetare än en get här, och klädd i fräck sjuksyster direkt och ger oss termometer. Revisorn heter Conny, är framtid som en pony, men skåran bak har samma smak som senap med Dijonny. Böga loss med bossen, böga loss med bossen, böga loss med bossen för att timmarna ska gå. Allihop nu! Böga loss med bossen, böga loss med bossen, böga loss med bossen för att timmarna ska gå. Datakille Abel står jämt och drar sin snabel i kaffekön med höga stöd, sen lägger han en kabel. Kontorstrainingen Steven var blyg och undergiven, han fick en stund med bossens hund, nu är han sönderriven. Böga loss med bossen, böga loss med bossen, böga loss med bossen för att timmarna ska gå. Blev så depraverat att Conny lät placera en kniv av stål i sitt hål så bossen blev kastrerad. Och bossen stod leda, smög fram som en hyena och slet av hans förstörda svans och bar den mellan bena. Böga loss med bossen, böga loss med bossen, böga loss med bossen för att timmarna ska gå. Böga loss med bossen, böga loss med bossen, böga loss med bossen för att timmarna ska gå.